Tjena, det var så bra. Hej då. Nu får vi se vad vi får för order. Hur sa? Nu får vi se vad vi får för order, ja. Sa jag. Får jag be om lite uppmärksamhet? Först och främst, jätteroligt att se er här. Hjärtligt välkomna. Det är mycket skojigt att ta emot besök här, tycker jag fortfarande. I all enkelhet ska jag redogöra för programmet. Först ska vi äta och sen ska jag dra er runt här ungefär en timme och visa mina strävanden med att återskapa en kulturhistorisk miljö som det här är. Och sen, ungefär förhoppningsvis 8:30, så är det hela klart. Och då börjar vi med att gå ut här, och då vill jag varna, här ute finns 5 stycken vilda stutar. Det är lätt överdrivet. Det är precis tvärtom, de är alldeles för tama, men jag tror de håller sig undan. Jag hoppas att de kommer fram till bordet. Ja. Jag kan annars spela fram. Ja, det får gå runt här. Den här blir friska. Var kommer laxen ifrån? Göteborg. Så det är inte härifrån sjön då? Nej. Kostar det 60? Jag hade jämna 60, men det är 20. Jag har dukat det. Man kan indela dem i 2 grupper. Den ena gruppen är det en ek, den är 800 år gammal ungefär. Den andra gruppen är det ungefär 16-17 stycken, och de är runt 500. Det var ungefär när Sävekyrkan byggdes, om andra ord. Ja, vad säger jag. Fantastiskt. Ja, det är rätt fantastiskt att tänka sig. Speciellt den där som är 800 och som är så frisk. Finns det något vårdträd på gården här? Nej, det som behövs någon ju inte. Nej, men jag tänkte om någon har planterat i släkten. Nej, inte vad jag vet. Nej. Men det är möjligt, det ska jag faktiskt undersöka. Det kan vara en alm där inne i trädgården. Hallå! Det är inte många kvällar den här sommaren som man har kunnat sitta ute, och framförallt inte i en sån här miljö, och äta en måltid. Med andra ord så har vi haft lite tur, men så hade vi nästa större otur när vi hade presidentskiftet i somras. Vi får liksom ta igen det nu då. Vi vill passa på att tacka Johan för att vi har fått chansen att komma ut och hälsa på dig naturligtvis, men också att se hur det ser ut på Botorp. Vi tackar för att ni har
dukat. Du kanske inte har gjort så mycket åt det, men ja, i vilket fall som helst. Jag har arrangerat vid den där koblajan där borta. Ja, du har i alla fall upplåtit marken, men framförallt så tackar vi för det som ska komma när du visar oss runt. Mm. Och det ska bli intressant och det ser vi fram emot. Det är inte bara tomma ord utan som ett synligt bevis på vår tacksamhet, så vi vill lämna den här blomman. Ja, tack. Botorp i största allmänhet. Men i synnerhet så kommer det att handla om det restaureringsprojekt som pågår här sedan 1995. Och jag kan dra den historien faktiskt hur det hela gick till. Jag var hemma, jag tjänstgjorde då i Albanien och var hemma på en liv som det heter. Och utav en tillfällighet så dök landsantikvarien upp här utav en i ett annat ärende. Och på morgonen när det hade varit något program om arbetslöshet, och jag gick och funderade på det lite. Och då hasplade jag ur mig att imorgon bitti klockan 7 så skulle jag kunna sysselsätta 10 personer utan problem här. Titta här vad det finns mycket att göra med alla byggnader. Och sen hann jag knappast tänka förrän det hela kom igång. Det gick oerhört snabbt. Och det är ovanligt när det gäller såna här saker. Och nästa gång så fick jag tag i en arkitekt. Som gjorde en, för att jag var ju borta under tiden och det tyckte han var oansvarigt att jag försvann just när han var beredd att handla. Men då började vi med en mycket noggrann projektering. Det vill säga mätte upp alla byggnader. Det är ett 20-tal. Och gjorde ordentliga ritningar och ordentliga beskrivningar av skador och åtgärder och hur det skulle gå till. Och det var mycket lyckosamt. Så sen har det varit oerhört enkelt. Så fort någonting har kommit i fråga är det bara att dra fram. Det är ganska tjock bunt med ritningar vid det här laget. Dra fram och exakt visa precis hur det hela ligger till. Det är ett utmärkt underlag. Och sen så 95 så behövde jag 4 snickare och då kunde Tranås kommun skaka fram 2. Och tur som jag har alltid så var det 2 juveler faktiskt. Ytterst duktiga. Och utan det hade det inte alls gått så här bra. Jag kan säga idag. För målsättningen med detta det är att återskapa den här ganska unika gårdsmiljön som finns här. Och det unika det är att alla byggnader finns kvar. Och att de dessutom är helt oförstörda. Så det är ett kalasobjekt. Det är klassat som ett objekt utav riksintressen. Så egentligen ligger det på Riksantikvariens bord detta. Det har varit mycket lätt att få bidrag. De öser pengar över mig. Det är bara det att det är med ett års fördröjning ungefär. Så jag får ligga ute med ganska mycket. Och när detta är klart, vad ska hända med det då? Ja, det är inte så lätt att säga. Därför att jag vet lika lite, visste lika lite 1995 när jag började med detta. Hur det skulle se ut nu. Och att det skulle kunna bli så här bra, det hade jag inte drömt om. Så jag är väldigt försiktig när det gäller att säga vad jag ska göra med det färdigt. Så första målsättningen är att göra alltihopa klart, alla byggnader. Och då slutar vi med bostadshusen. Och dit har vi nästan hunnit nu. Tanken i alla fall, grovt, det är att kunna skapa förutsättningar för att få en tidskänsla på en plats. Det är alltså inget museum, det är inga byggnader som är flyttade hit. Allting är så äkta det kan vara. Alla byggnader här är byggda här för sin speciella funktion och har alltid stått här. Det är det unika med Botorp. När ni är klara med kaffet så är vi beredda. Så jag är beredd att leda iväg på en liten... Hur gammalt är Botorp? Ja, men jag återkommer till det här. Du glömmer jag mig helt. Ja, det är hur gammalt som helst. Vi kan ta det då. Bara som introduktion att... det finns ungefär bosättningar för ungefär nästan 1500 år sedan med en gammal gravplats som ligger här uppe. Och sen höll det sig i ett dunkel och sen börjar man hitta rätt igen på 1100-1200-talet. Det kan jag dra lite senare. Så om den eken, den är den största utav dem, den är ungefär 800 år gammal. Och då fanns det sedan flera hundra år tillbaka bosättningar här. Det stod en jättelik stenugn
Och det andra är precis dess motsats, det är en iskällare. Vi ska titta på den här först. Taket är faktiskt, det var ett jättelikt problem, för det finns ingen kunskap om hur man lägger ett torvtak. Alla vet hur man lägger alla andra tak, men ingen vet hur man lägger ett torvtak. Däremot är det väldigt lätt att se hur man inte ska göra. Så här har vi gått baklänges då och lärt ut av alla misstag, Skansen bland annat. Så det här är precis exakt som det ska vara. Det finns inga genvägar. Det är fyra lager näver. Det är 600 kilo. Alla vet hur mycket näver väger. Och sen så är det då två lager med torv, grästorv. Och sen är det dessutom stödplanterat med ett 30-tal olika arter som passar i den här mycket speciella mikromiljön på ett tak. Som dessutom är åt söder ena halvan och norr den andra halvan. Så de är helt olika. Här går det åt en stigarklippa. Ja, nej då, det klipps inte utan det ska sköta sig själv. Och ni ser det ju färgkulla och lite annat här. Vi ska gå runt här, kan ni titta in. Sen går det här va? Jag börjar posta. Vi spänner in där. Ja, ni kan gå in så många som går in där. Jag står utanför för jag har varit där. Johan är så duktig, han har skaffat whisky under oss. Varsågoda. Om det hade varit 25-30 grader varmt idag, mitt på dagen när ni har gått in här, det är något ljuvligt. Och här tar man alltså vintertid in isen direkt ifrån sjön och staplar upp den där precis fullt, hela källaren, ingen sågspån. Sågspånen kommer in när sågverken kommer igång på 1800-talet. Och sen användes isen för att kyla mejeriprodukterna i mejeriet. Samuelsson smittade inte för här. En buse. Ja. Ja då, för att också förklara detta med egentligen vad en herrgård är. Många tror att en herrgård är en stor gul byggnad på landet med vita staket och några hästar. Men det har ju egentligen ingenting alls med det att göra. En herrgård är ett vattentätt system för försörjning för många personer egentligen. Och den producerar så att säga ingenting ut, inte mot någon marknad, utan de färdiga produkterna i form av spannmål och mejeriprodukter, de hamnar på borden hos alla de som verkar i gården. Och vid goda år så blir det kanske ett överskott och då kan man sälja eller byta det på något sätt. Och det är väsentligt att det är så. Det är därför det finns en mångfald av funktioner. Man behöver egentligen inga tjänster utifrån här. Det kan tyckas när man betraktar det här som en gammaldags anläggning. Men om man skruvar tiden tillbaka 200 år så var det supermodernt. Den som kom hit utifrån ifrån skogsbygden och såg det här föll hakan ner och munnen öppnades utav så imponerade blev de utav det här raffinerade, förfinade systemet som var här och som är intakt än idag. Då kan man säga allting börjar här egentligen. Här kommer skördarna in. Här kommer höskörden in och förädlas sen via kor och får till kött och mejeriprodukter. Och här kommer spannmålsskörden in på logen och förädlas till djurfoder i sin tur kanske. Och spannmål till bröd till alla människorna. Vid sekelskiftet här ungefär levde ungefär 100 personer på den här gården. Hur det ser ut då? Ett timrat hus, det är oerhört enkelt. Det behövs bara att man har skog. Och så hugger man till en sån här, två såna här bitar lägger på varandra och så fortsätter man så, ligger mossa emellan där. Och det enda redskap som man använder egentligen och behöver, det är då ett sånt här borr för att göra dymlingar som man sätter ihop. Det finns alltså ingen spik i den här konstruktionen, utan alla de här trädelarna sitter ihop, låsta fast med en sån här. Så gör man hålet med den. Och timret arbetar tillverkas. Det är en av de få sponsorer jag har, det är Gränsfors Bruk som gör de här bilarna då.
som man skrev timret med, helt enkelt. Den är från 1700-talet och den är från 1800-talet i skillnaden. Och så den lite snedställd. Det går att hugga huvudet av folk med dem. Det går också att göra det. Och sen behövs det inte så mycket mer faktiskt. Och när vi kommer ner till smedjan här på slutet kommer ni också att se att de få beslag som behövs, de kan alltså smeden göra där också. Ska vi göra det ännu värre? Den här berlinan som jag har bakom mig här och den som ligger innanför där, den befann sig ungefär 40 cm ner här och 40 cm ut, det vill säga här. Och den stod på såna här stolpar då, den här stolpraden här. Och märk väl, om man ser att det är sten där, så har ingenting med byggnadskonstruktionen att göra, utan det är bara för att plana av golvet. Byggnaden har sjunkit ner på den här stenen. Byggnaden vilar på stolpar hela vägen här. Så vad vi gjorde, det var bara att lyfta med 10, 15, 20 ton stomkrafter här uppe, så det brakade och smällde och drar med spel och taljer där uppe. Rätta till, och sen så satte vi bara en liten nya stolpar. Men så här ser de ut, de ligger allihopa där inne. Och ibland förvånas man över hur skickliga människor var förr i tiden och hur kluriga lösningar det var. Men ibland så tar man sig för pannan för vilka stolligheter de kunde hitta på. Den här stora konstruktionen, den här byggnaden, känsligt med stolpar och alltihopa, ställer man direkt på backen. Så de har alltså sjunkit ner. Den här kommer ju inte från kantsidan, den kommer från längre in där. Så de allihopa hade bara sjunkit ner långsamt och ruttnat upp och hela byggnaden har legat. Så nu har vi lagt stenar under och satt dem där. Bakom er kan ni se det lappverk, hur det ser ut när man... Jag har inte sett på de andra byggnaderna här som är målade, men så där blir det. Här, man har alltid varit väldigt modern här. Och det fanns faktiskt inga statare här, men eftersom det hette statare så kallades de statare också. De arbetade mot lön och betalade hyra. Och det där huset byggdes 1890-någonting. Och det kommer ganska långt, det kommer väl om ett år eller någonting är vi där framme. Nu står vi framför spannmålsmagasinet som är då gårdens statusbyggnad. Och den har man kostat på lite extra. Och det här anledningen till konstruktionen som är ganska avancerad också, det är ganska spinkigt underreda här, är ju till för att det ska bli luftigt och för att inte skadedjur ska komma upp. Alltså en råtta kommer inte in där. Och den här panelen, den är rätt fantastisk faktiskt. Det är gjort utav sågat virke som är okantat och sen lägger... Man har den ena biten, då ligger ju den, när man sågar det så blir det ju sådär på båda sidorna. Och då har man den att utgå ifrån, då skrämmer man till den lite grann. Och sen tar man nästa bit då som är helt orörd och så drar man då med ett specialverktyg som jag har här. Och sen skrämmer man med yxa in till det så. Och då får man alltså, om man är skicklig då, så får man en skarv som är, så det inte går in ett papper emellan. Och det är i alla fall över 200 år sedan det gjordes det här. Det är ganska otroligt. Och här kan jag visa olika färgtyper. Baserna som vi använder, det är då tjära, linolja och slam. Och det går att göra vilken kulör man vill utav de här färgerna. Om man tar vanlig tjära och tillsätter rött pigment så blir det så här. Och så tar man slamfärg och sätter samma röda pigment till så blir det så. Och det här är en oljefärg då. 1700-talet var det träfärgat. Ja, det var det. Men det var säkert oljemålade porten. Vad är det för järnkonstruktion där uppe? Ja, det ska hänga en ränna där. Men då går det inte att öppna luckan så att den har vi... Och där är ett svinhus. Johan, ja. Tegel, hur gammalt är det? Ja, jag väntar, jag ska... Innan jag fortsätter här så har jag fått en fråga om teglet här. Och då kan jag ta tillfället i akt och säga att varje byggnad här behandlas
individuellt och vi försöker att få så stor spridning på olika metoder som möjligt. För en av tankarna med detta, det är att det ska kunna, eftersom det finns så många byggnader, också kunna utgöra en referensanläggning. Så den som har en gammal byggnad, han ska kunna komma hit och fråga mig eller någon annan här och säga att jag har det si och så, jag har det här problemet. Och då kan jag säga, ja, då går vi bort hit. Där har jag löst det på det viset. Och här har jag löst det på det viset och här har jag löst det på det viset. Därför ligger det 2 kupigt tegel där, nytt tegel där, gammal tegel där, en annan sorts gammal tegel där, torv och så vidare. Så stor variation som möjligt. För varje byggnad är byggd på sitt speciella sätt. Här står vi framför en mycket tidstypisk byggnad. Och det är väl den utav alla byggnaderna här som är bäst bevarad. Den byggdes på under en tid då Botorp var 5-6 gånger större än vad det är idag. Då ingick Oberga, Göberga och flera andra gårdar runt omkring här. Och det kan man säga var i administrationens vagga när man började. Och då skulle driften centraliseras hit. Och då skulle man bygga en administrationsbyggnad här. Och där skulle förvaltaren bo och ha gårdskontoret. Och sen är det en del andra funktioner. Ett stort kök med ett stort gårdsbageri och en hel del annat. Och detta tog slut ganska kvickt för slutet på 1800-talet och såldes flera av de gårdarna bort. Så det blev aldrig så mycket med det där. Så vad jag kommer ihåg då när jag var liten så bodde då rättaren där och trädgårdsmästaren där. Och så var det några gästrum där inne. Men flyttade upp dit. Och då hade hon sitt lilla rum med sin lilla spis och de födoämnen som hon behövde där. Så in till dödagar tog man alltså hand om folk här. Det är mycket stor skillnad mellan hur herrgårdarna i vår del av landet fungerade jämfört med hur de fungerade på slätterna i Skåne och Östergötland. Här var det en oerhört stor gemenskap och folk tog oerhört väl hand om varandra. Uppåt och neråt i hierarkin om ni vill. Var kommer det könsdiskriminerande ordet herrgård ifrån? Det är ju inte ett spinnhus som bor där en gång. Det är bara herrar. Nej, men det finns ett horhus här borta. Det hade jag tänkt att fråga lite. Ja. Nej, men jag kunde förstå att det var dit du ville komma. Alltså. Jag vill inte komma dit. Har du inget intressant dass till honom här? Ja, det har jag också. Ja, okej, vi fortsätter. Jag ska ta lite kort om gårdens historia. Som jag tidigare nämnde så fanns det alltså boplatser på stenåldern norrut. Så mycket vet man. Sen är det ett vakuum. Sen börjar man kunna spåra det på 1100-talet igen. Då låg det en by lite längre söderut här nere. Som ganska snart på 1300-talet flyttades norrut. Långsamt. Och inne på 1600-talet så bröts detta upp och det bildades 2 kronohemman som låg precis där man kommer i den här backen ner mot sjön. Precis där nere, exakt pedantiskt lika, låg 2 precis likadana gårdar. Och så var det ungefär i 100 år. Och sen i början på 1700-talet låg gårdarna ihop. Och dessförinnan hade då gården fått säteriprivilegier som jag har blivit av med nu, det vill säga skattefrihet. Och då flyttades bebyggelsen, gårdshusen, upp hit. Och så kunde man bygga ett bostadshus här ute på udden. Det var alltså efter att danskarna hade slutat att härja här egentligen. Dessförinnan så låg här en liten fyrkantig försvarsborg, ungefär 4 meter hög. Och huset är då delvis byggt på den rektangeln här. Och då i orostider, det var väl antingen lägre vattenstånd eller avgrävt här, så kunde man ju då lämna allting och rädda sig till livet här inne. Min släkt har i olika omgångar och på olika sätt bott här faktiskt ända sedan slutet på 1600-talet. Och riktigt allvar blev det när Karl Johan Bogeman och hans son med samma namn, Karl Johan, köpte Botorp 1784. Då, redan i början på 90-talet, så tog sonen över. Och det är alltså han som har byggt upp den här konstruktionen och lagt ut byggnaderna på alla de olika platserna. Brytit upp totalt det mönster som fanns med mangård
och fägård, det vill säga att man delade på bostad där människorna bodde och där djuren höll till. Här är det en salig röra kan man tycka, men ju mer man sätter sig in i det så ser man att det finns en oerhörd logik i. Inne i mejeriet, som är den byggnaden vi ser där exempelvis, är det även en sommar när det har varit 25 grader varmt i en månad, inte som denna alltså, så är det mycket svalt där inne. Den ligger på något, varför det är så just där det vet jag inte. Så när det är varmt där, då flyttar jag in där. Och där ligger också i den byggnaden till vänster köket, det gamla köket, för här fanns ju inget kök fram till 1920. Det är svårt för oss att tänka oss idag det här att man hade köket i en annan byggnad. Det var lika svårt för människor förr i tiden att tänka sig att man skulle ha köket i samma byggnad där man bodde. Med allt stekos och man lagade ju mat på ett helt annat sätt. Så det var naturligt att köket låg där. Så där är kök, mejeri och så några bostadsrum. En besvärlig nöt för skattemyndigheten att knäcka. Jag övertog det här 1969 och då var väl ungefär tillgångar och skulder rätt så väl balanserade. Så jag har hankat mig fram på många olika sätt, men det har gått 30 år nu. Vi ska till sist ner och titta på smedjan här. Och jag får ju säga att uppmärksamheten och allt positivt som jag har fått höra utav det här projektet, det har varit mycket roligt. Och det finns ett undantag nämligen, för när jag har gått runt med folk här då innan vi började och kom fram till smedjan här och sa att vi skulle göra i ordning den, då betraktades jag kanske inte som riktigt seriös. För den var i fruktansvärt dåligt skick. Läget är som ni ser, det ligger två meter ifrån vattnet. Och när det blåser nordan så slår alltså vågorna som bryts då nästan ända upp till takknocken där. Och likaså hela andra sidan och likadant från söder. Så timret var då, vad man kunde se utifrån, fullkomligt uppruttet. Man började hugga i det, visade sig att hälften var intakt. Alltså invändigt ser det helt ut som nytt. Så det ni ser här som är utbytt, det är alltså inte timmer utan det är så kallad halvsulning. Man skrär alltså ner timret och så reglar man upp bakom och så slår man dit en bit som är huggen, precis som en timmerbit på ena sidan. För att skydda väggen ytterligare.